andra bossen. Yes. Oh snap. Ser den ut? Ser den ut? Yay, det är likadan. Oh Jesus, det är mycket svårare att se hur man ska röra sig. Hej hej allihopa och välkommen tillbaka till Secret of Mana PlayStation 4 Remake. Jag kan bara säga så, jag vet bara Secret of Mana är så bra. Det är jag som heter Anders för kanalen Mustachic och idag är vi inne i Gaia's Navel och ska leta efter den legendariska smeden, eller i alla fall en skicklig smed. Oh Jesus, de här mina vänner är fantastiska att levela upp på. För de bara fortsätter komma nya gubbar hela tiden och de dör det bara aldrig. Så det är bara så att om någon någonsin ska spela det här spelet och grinda, då ska man grinda på de här. För de kommer bara, de gör sig bara nya hela tiden. Slimes, och så är de omöjliga att slå på också, som ni ser. Ja, en dog. Bra, då så. Och så får jag XP för varje gubbe också. Kommer en ny. Det här kommer ta sin stund. Låt mig arbeta med dem igen, de kanske. Ja, äntligen. Alltså, det tog typ 5 minuter. De dör aldrig. En evighet, det kanske måste vissa vapen i och för sig. Nu ska vi snicka på några grejer. Ah! Ligg och sov du, med din somna igen. Jag tänker mig alltid de där, jag tror säkert att det där är deras ansikte, men jag tänker mig alltid som att de har lite mössa på sig. Jag tycker de är lite gulliga. Kid Goblin. Kid Goblin, hör du? Ligger du här och susig gull här? Vad är hon? Hör du? Vi ska in i Gaia's navel. Här finns det coola grejer för Danne. Hej! Nu har vi levt upp så mycket bin nu så vi bara nöt ner alla gubbar. De har inte en chans, kom igen. Bomp! Tack så mycket. Nej, en till gång. Vad tusan. Det är den du. Hej, level 6. Awesome. Ser man level upp fort. Fort ska det gå. Oh, hörrni, de här kan göra jobbiga. Typ ballong. De kan göra ballon, tror jag. Undra om den här spelen ser ut i det här spelet. Det kommer som en ballong ovanför den och man blev jättekonstig. Hör du? Åh, lavan. Kolla på det. Åh, vad coolt. Hej, grabban. Jag är ute på äventyr. Låt mig vara i fred. Eller jag menar, vad tusan gör du här? Var inte i min väg. Yay. Åh nej, fattar mig så här. Okej, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. AOE! Nej men, jag sa AOE. Åh nej. Jag sa AOE. AOE! Så ja, perfekt. Alright, alright. Nu ska vi se vad vi hittar här inne. Oh, en till. En till goblin. Vad tusan säger jag bara. Det är roligt när man har magier sen också, när man kan göra massa sjuka skills och sånt. Ba-tjäng! Och hopp! Det där var svårt, kommer jag ihåg, när jag var liten. Man var tvungen att slå mot den där dödskallen där på väggen. Och det fattade aldrig jag när jag var liten. Så om man missade den här gubben när han låg där, då hände inte det som ska hända utanför. För de där dödskallarna, hur ska man veta att man ska slå på en sån? Man ser den, bara, vad är det där? Och sen så bara, åh, De är ens att slå på den. Yay! Åh, nej! Hörrni, kolla, nu lavan borta! Vad hände egentligen? Hörrni? Jag tror man kan göra sin skill, så jag måste få ner dem på marken innan de gör någonting. Och hopp! Ner säger jag. Ner säger jag! Critical hit! Awesome! Du med! Du med! Du är den där! Alright, åh nej. Åh nej. Det kan man snarka överallt, lägg av med det där! Okej, hopp! Okej. Det känns som att de har nerfat ner gubbarna ganska mycket, för de känns som att de är mycket lättare än vad de brukar vara. Ja, nu då, dö! Så, kartan så ser vi väg här. Hej grabbar. God morgon. Jag sa god morgon. Goden morgon. Hopp. Nej. Bort med dig. Jag vet inte om du kommer nära. Hopp. Yay. Goblin takes critical hit. Snyggt. Oh nej. Känns som han dog av dens gas nästan. Aj, den slem igen. Håll borta från mig, slemmis. Slemmigt med mättande. Nej. Jag håller borta från mig. Jag springer förbi igen bara. Det tar en evighet liksom så här. Jag vill inte klippa honom. Vad är det här? Det tar jag. Tack så mycket. Magic rope. Yay. Kasta sin yxa. Det kommer jag inte ihåg att de här gjorde. Kanske de gör. Döda de här. Vi får den här bra XP. Tror jag. Jag vet inte. Jag minns inte. Men jag ska döda dem i alla fall. Döden dö. Hej! Snyggt! Right, det här var bara extra ställe. Jag tror jag struntade den här slemgubben, för de här går inte snabbt träffa dem. Okej, vi går hitåt nu. Jag kan grinda lite off-cam, tänker jag, så man tjänar lite tid.
Nej, ingen magi. Balloon level 0. Ah, den är spacad ut. Vad det så svårt det såg ut. Alltså löjligt. Balloon, man kan slå på mig när jag ser ut så. Det tycker jag inte om. Inget sånt där. Lägg av med era balloon. Tycker jag inte om. Nej. Balloon. Kan man, jag tror att jag kan lära mig den själv också senare. Jag kommer inte ihåg. Det är så många såna här coola grejer i spelet. Det är så smart spel. Ah! Okej, bra. Yeah. All right. Vad var det man ska göra här borta? Jag kommer inte ihåg. Är det en till sån där grej? Nope. Det var inte här. Ska man gå ner eller? Man ska gå ner. Lite svårt att se. Det enda som jag tycker är dåligt så det är på kartan ser man det bättre. Det kanske är därför de har kartan. För annars så såg man så tydligt var man kan gå in och ut. Man såg uppifrån som det var i det gamla spelet. Eller gamla versioner kan man säga. Boink. Men lägg av med det snarkande. Du är den dö. Så. Nu blir bara benbitar kvar då. Brutalt. Okej, grabbar. Nu är ni så att ni är i vägen för mig. Om man blir fler av den här. Han blir fler. Sunt vanda. Tar man evighet. Ja, nej, du där. Putta. Jag kan inte putta dem ens. Hör du? Lägg ägg. Lägg ägg där. Yay. All right, gå ner här. Jag hör fler snarkningar. Jag vet inte vart de gömt sig. Men vi tar dem. Och just det här var det någonting. Ja, vi går väl upp här kanske då. Det enda stället kan gå upp. Du. Åh, hej kompis. Wow. Wow, det ser mycket coolt ut i det här spelet. Sjukt nice. Det var föll ordentligt och fasta. Ah, det är så snyggt. PS4. Ah, så nice. Det känns jättesvårt för mig att bara acceptera att det här är på PS4. Men jag är ju bara van att köpa på Nintendot. Yay! Det är dvärgarnas låt. Ah, det är så bra. Vad man ska göra här? Man ska snacka med någon. Hej kompis! Jaha. Underground Palace. Åh, smeden! Hallå? Är du som smeden? Arr. Ja. Och det går att förstöra, så nej, vi fixar det. 100 guld, det får du fixa. Yeah! Awesome! Oh! Nu är det inte rostig längre. Åh. Det kan du, mannen. Och hans hammare. Det är ju det. Bra att det är det första du tänkte på, grabben. Awesome! Oh, gå tillbaka på ett litet tag. Kolla svärdet nu. Nu är det som en vad heter det? Rapier. Vad heter det? Tju, tju! Fäktar svärd. Little Wild räknas som nu. Är det klart nu? Aha. Jag får väl vänta då. Det var något annat man ska göra också så länge. Det var något event kanske. Ska vi kolla. Ska kolla lite armor. För de här är bra armor för mig. Vad ska du ha? Det står inte på uppgraderingen där, men det här är ju uppenbarligen bättre. Det kostar ju mer. Köp den. Shane West. Oj, alla de här kan han ha. Det där känns bättre. Den då, kanske. Jag köper lite av allt. Så det är jag. Burp. Okay. Nej, tack. Tack. Ska vi lyssna? Vi måste equipta. Det är inte så man equiptar. Ska vi säga, bandana. Plus 5 defense, awesome. Okej, overaller. Det var det jag köpte först. Men jag tror det ska vara en annan person som jag ska ha den. Så jag har den där. Det är kul, här kan man också, nice. Nej, ner. Wristband. Kolla. Vi börjar uppgradera med grejer hela tiden, awesome. Det är också varför det är bra att grinda på gubbar. Och för att man får så mycket pengar. Slipper alla, det var problem. Just det var här man ska göra någonting. Nu ska vi se.
Hallå? Hej grabben! Oh. Ja, tack! Vad har din show? Är det sant? Det är fantastiskt! I den här stan! Jag gillar den här låten, alltså. Det är fantastiskt. Som sagt, alla låter i det här spelet, det är bara, de är bara... Det var fantastiska låtar. Hejsan! Ja, men det är ju ingen show här. Vad tusen de ljög ju för mig. Ja. Vad spännande. En scam artist. Ja, men jag kan betala, det är lugnt. Ja, showen tack! Hurra! The Rabbit Man! Yay! Okej. Nej. Okej. Ja. Sprite Child, all right. Oh my god. Ja, jag måste höra din historia. Okej. What? Wow. Det är mycket pengar. Ja, ja, du får 100 mig. Det är lugnt, kompis. Men, hörru du? Jaha, de blev bara, de tog mina pengar. Vad spännande. Men då gör vi det här nu då. Jag kommer ihåg det här, minns jag. Det här minns jag. Buse. Rätt detta. Ja, ja. Hör du? Jag hörde det hela tiden, min san. Så spännande, kanske. Ja, eller hur? Sure. Ja, väldigt bra. Du får ju verkligen lura mig, verkligen. Men han var ju med. Varför ska hon be om ursäkt? Tack för pengarna. Ja, men tack så mycket. Hörru du, lägg av. Ja. Nej, du vill bara pengar. Jag förstod det. Buse. Nu ska vi se. Ska det hända någonting nu? Jag kommer inte ihåg. Vi får se. Oh, jajamän. Nu händer det grejer. Och det är andra bossen. Yes. Oh, snap. Ser den ut? Det ser ut. Yay, det är likadan. Oh, Jesus. Det är mycket svårare att se hur man ska röra sig. Wow. Okej. Det är mycket svårare att se hur man ska röra sig här. Faktiskt. Wow, okej. Okej. Okej, okay. Oh, nej. Oh nej. Okej. Okay. Oh, snap. Nej. Okej, okay, hör du? Oh, boink. Såja, snap Rooney. Nej, han stack igen. Hej, man kan förstöra dem där, all right. Oh, nej. Hör du, fegis? Feglir. Yay! Åh, det ser så gulligt ut den här versionen. Nej, jag når inte den där. Vad tusan. Nu nådde jag, bra. Okej. Okay. Nu, kom an. Kom an, mannen. Du, jag ska slåss. Ha! Åh! Nej. Inte dina pumpkins. Inte dina pumpor. Okej, okay, spara. Och... Ha! Yeah! Yeah!
Brambler heter den där, all right. Kom igen mannen, visa din svaga yta så ska jag vinna. Ah, nästan. Det är nu man kan spara upp sina specialer och få så här one hit så här specialer och bara Hadouken. Så står man hårdare, för ibland de gömmer sig så snabbt. De missar inte hela tiden. Och det är för jag är överlevlad. Jag tror att jag har faktiskt hunnit levela upp ganska bra. Okej. Ska vi köra så här. Okej, kom an. Ja! Yeah! Det var mycket lättare det här också. Tropical heter den. Gulligt. Awesome, så sjukt nice. Jag kommer att få höra om jag kan det så bra. Way to go! Orb. Ooh. Orb. Spear Orb! Yes! Kan vi uppgradera den också. Jättebra. Sjukt nice. Ja, det är lugnt. Ja, eller hur? The shock from getting washed away affected this child's memory. Holy buse. Nej. Oh nej, kommer inte ihåg någonting. Just with a few attitude problems and a loud mouth. Ja, verkligen. Måste lära sig med lite attityd där. It'll all work out eventually. Jag gillar det. Hon är nice. Tropicalo was sealed away in the palace. Since it got out, that must mean there's a way in. Till palatset, ja. Perfekt. Det är dit vi vill komma. If you harness the power of the mana seed, you might even get your memories back, little girl. Ja, kanske det. What? Why did you say so earlier? I'll go there right now. You can't go alone. The palace was buried long ago. Oh nej. Who knows how many monsters are infested? Eller hur? Vad tusan? You managed to defeat Tropicalo. Jajamän. Glöm inte bort det. Självklart. Det ska vi självklart göra. Det här är min första playable character. Yeah. Ja, självklart. Ja. Precis, inga attityd nu för tusan. All right. Ska du följa med mig? Ja? Aldrig! Bro. Ja, eller hur? Jag heter faktiskt Danne. Ja. Ska jag ge dig ett namn? Det är perfekt. Ja, vad ska jag kalla den här spriten? Vi ska kalla den för... Paplu heter det egentligen. Men Papoy menar jag. Vi ska inte öppna den till. Det var Patan. Patan! Passande med Patan! Det här är Pattan. För övrigt min favoritkaraktär i det här spelet. Hon är så sjukt bra. När hon blir bättre senare i spelet vill säga. Det är typ hon som vinner alla bossfighter och grejer. Men hon är jättesvag just nu. Och hon tål typ ingenting. Jag för mig vi måste gå ner. Oh, så hon följde med men vi fick boomerang med också. Nice. Men vänta. What? Good luck. You can go straight to the palace. Vi måste först gå till häxan. Vi har fyra vapen nu. Pilbågen, bumerangen. Vi får så sjukt mycket olika vapen och det är så sjukt bra. Oh my god, älskar det här. Kan man byta gubbe lika snabbt som det här? Nope, det var inte så man bytte i det här spelet. Hur byter jag gubbe i det här spelet? Kan man göra det ens? Verkar inte vara så lätt. Åh, jisses, alla menyer. All right. Verkar inte vara så lätt att byta gubbe i det här spelet. För i spelet kunde man, eller i originalet kunde man trycka på select bara så bytte man. Åh oh, nej. Vad konstigt. Ja, precis. Maktvet bara av mig, för det är mana grabben.
Yeah, så genvägar. Awesome. Ja, 100 guld, sure. Tack. Åh, med orbs kan han fixa det. Oh. Ja, ah, okej. Okay. Men du behöver inte visa shortcut, jag vet vad det är. Inte jag som går nu för att han bara skickar runt mig. Oh. Alright, kom igen bro. Jag måste bara verkligen gå hela vägen, det är så konstigt. Yay! Vilken bra genväg som du hade tum sådär. Okej. Okay. Kan vi handla oss det nu ändå? Ja, ah, reforge. Vad har vi reforgea? Vi kan reforgea... Can't... Den kan reforgea för 200 guld. Svärdet gjorde en gratis förut så. Så det är den där. Spear. Reforge it. Ah, han gjorde den bättre. Awesome. Yeah! Awesome sa. Så ska vi säga. Du kan gå in i andras menyer. Nej, tack. Vi går in andra menyer. Nu är det min, det är blå, men hennes är grön. Okej. Okay. Lite förvirrande, för hon har börjat med boomerangen. Oh, man ser attack där, men så det är lite skillnad. Kan vi så här också, man kan byta mellan. Kastar man dem bara så. Helt fantastiskt, jag gillar det. Boink. Yay! Jag kanske ska börja med pilbågen, tänker jag. Varför inte, den är cool. Yay, yeah, awesome! Men nu ska vi gå, det uppdraget nu är att gå till... häxan som man har hört talas om att hon håller på att döda folk och ta deras själar. De är så onda. Riktiga ondingar, måste jag säga. Men hörni, det gör vi så här. Vi avslutar den här streamen, den här videon här. Om ni vill se fortsätta med den här serien så får ni lämna en like. Skriv i kommentarerna. Och ja, vad tycker ni om spelet hittills? Skriv vad ni tycker. Jag älskar det här verkligen spelet. Det här är helt fantastiskt spel och jag kan bara inte, jag vill bara spela det i alla evighet. Det är så sjukt kul. Se vad jag tycker där nere och vi ses i nästa video och det blir nice. Tills dess, det är jag som Danne och hejdå!